Äntligen ser det ut som vi kan blicka framåt ännu en handbollssäsong med aktiviteter för alla på alla nivåer, på beachen och i hallarna. Tillsammans med svensk handboll vill vi fira återstarten med manifestation under namnet Handboll Nu, 3-12 september. Hur ska din förening medverka? Kanske deltar ni i rekordförsöket lördagen den 11 september klockan 12, arrangerar en handbollens dag, eller så har ni kanske någon form av prova på aktivitet. Vill du veta mer? Kontakta ditt SDF eller gå in på handbollnu.se. Vi ses där!